Ja, det står här. Stäng den innan och den. Shit, inte ta i kungen fostran för det. Nej, men ska ju ta i. Tål en lampa. Ja, den lyser fan. LED. Nej, usch. Nya knappar. Ja. Nej, men kom igen. Jag ska ta det och stoppa gissen samtidigt. Nej. Du, jag har en lösning på problemet. Va? Släpp. Fan. Fan, vad snyggt. Det här var känsligt däremot. Den här stoppknappen. Vad gjorde det? Oj. Man behövde knappt trycka någonting. Nu har vi tvärt emot den andra hissen. Ja. Den andra var det inte bra. Ja. Grintest. Jaha. Jaha. Jag stannar fel där. Oj, var det lika illa här? Dålig lampa. Vilan. Vilans mekaniska verkstad. Oh, ja. Ska du med? Nej, jag kan inte vara. Jag bara trycka ner och stå. Det är knappt. Fick du inte så du ville nu? Nej. Åh. Gud, det kommer en jävla smärg snart. Ja, men shit, på fritt och potatisgratäng. Ta det lätt nu. Bara nutta den där sen. Oj. Touch stoppknapp typ. Jag mjuger inte att du då, femåring. Kan stänga grejen nu, femåring. Jag vill också testa. Oh my god. Så där långt in ska den egentligen ta. Det är bara bra att det är så där, tycker jag. Hög säkerhet. Damarna först. Ja.